She's incredible. She's lovely. She works really hard for the cats and for this show to become a success. J'ai maintenant la grande joie de vous présenter notre hôtesse de ce show. Elle est fantastique. Elle est incroyable. Elle travaille très fort pour les chats et pour ce show de devenir un succès. Jag har nått den stora glädje av att introducera showets värdinna. Hon är helt otrolig. Hon är ett nydligt människa. Hon jobbar verkligen hårt för katterna och för att detta show ska bli en succé. Låt oss ta gott emot Scandinavian Winner Showets värdinna och ledare av Östfoldkatten, Kristine Fjell.